Vad blir nu? Sprint 1. Då är det nog inte tillsammans. Nej. Och oj, 1978 Atari. Det måste man annars tidigare. Ja, du börjar ha Hank. Nej, börjar. Nej, men vänta inte. Om vi, det har vi spelat. Det har vi spelat på Mikael. Ja. Och om vi inte har sagt det innan vem som är vem här, så den ljusa rösten är din snusna. Nej. Ja, vad fan detta? Vi, kan vi spela med två? Ja, det var trevligt. Your car is white. Nej, det kan man inte. Men vem är den svarta? Det är du. Det är jag igen, ja. Men det är fan inte med det. Fan, det var inte igår man såg detta. Men sätt man kanske fart. Man kan ju inte spela detta tvåmans. Nej, sätt fart. Jag håller på. Jag kommer ihåg att när det var Mikael, jag tyckte det var ju roligt att spela detta. När man väl kom åt den. Man säger att det har gått inflation. Vi spelar nu ett spel där jag hade 960 miljoner i poäng. Du har 10. Du stressar mig! Ja. Wow! Ah, det är klart jag hittade en öljepöl. Ja. Ja, men jag tycker du kör hela, så får vi se. Ja. Ja, för detta är faktiskt ett bra spel. Ja, jag det är fan vad de kör mycket snabbare. Man. Vi kan väl vara överens om att jag är ingen Schumacher. Nej, vem byter banan? Okej, okay, det var bara de som bytte. Och nu går det bra. Fast det gick ändå bättre. Jag fick 24 poäng. Nu ligger ni sist. Det är klart. Ja. Fan! Jag gillar detta faktiskt. Ja. Lite träning så kan jag nog inte bli bättre. Det är lite fyllekörning, men det... Oj! Oh, ja. Ja, men du får erkänna allt ett kort ögonblick så... Ja. Det mest odda spelet är när man byter banan medan man kör här. Det kommer jag inte ihåg. Ja, ändå 42. Men det var roligt att vi har hittat spel som vi faktiskt har spelat på arkad. Kom igen nu. Och trots man tar rätt här. Du ska klara 100 poäng i alla fall. Ja visst, på 28 sekunder. Ja. Ja, men jag ska i alla fall klara sig minst två barn. Nu jävlar. Och denna här borde man kunna spela ju. Det är en väldigt känslig störning. Men jag tror i och med att den ska spelas med ratt egentligen så... Och den ratten har säkert ingen varit analog. Ja, men 66 poäng. Du kommer 70. Kom igen nu. Kom igen. Ja! Oj, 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 oj! Ett anblick så... 72, 74 poäng. Vadå granny? Rating granny? Ja. Fuck då! Nu är det... Det är det jag. Du håller bara med här knappen. Nej, det är high tech. Jag gillar detta spelet faktiskt. Det är lite som det här spelet där man har en kaktus i mitten och man är två kaktus som skjuter. Det är egentligen pissenkelt så, men jag gillar dem. Av de enkla anledningarna att detta var de tidigaste. Ja. Jag menar 78, hur många sådana här spel fanns det tillgängligt? Vad är du 74 på? Ja. Jag kan ju inte säga att jag vet om detta var det första, men det skulle inte förvåna mig. Faktiskt. Du kör bättre än mig. Till sandkrocken. Det är de som ställer till de här jävla myggorna. Myggor? Ja, de rör sig som myggor. Se. Och den ser succé i ögonen först. Liksom. VM, nu är det någonting feber. Jag kan inte säga hockeyfeber. Och så klarar hon inte svängen. Åh, oh, nu kommer kocka! Nej. Oj, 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 oj. Så rakt i oljan bara för dig. Nej, ja, men de kommer köra på dig så att du krockar. Det är möjligt att de kör på mig, men... Nej, detta till intet gjorde mig. Ja. Och det skäl där också. Detta var bra. Ja. Det var faktiskt ett riktigt bra spel. Kul. Hade jag bara kopplat den rätt så hade det varit rätt intressant. Jag tror, om folk ser detta här mot förmodan så kommer de inte fatta hur faktiskt roligt det är. Ja. Yeah.
Ja, precis. Ja. Vi skulle nästan testat någon gång, inte idag, men jag kan koppla ratt och pedaler istället. Ja. Jag tror det gör sig bättre där. Om man har tryckkänsliga pedaler, vilket jag har. Det är därför jag får hårfylls in. Nej, du är mycket bättre än mig. Ja, men jag får inte mer poäng. Nej, jag vet inte vad det är. Det måste ju vara varven som avgör poängen. Va? Ja, men jag har ju absolut kört fler varv än dig. Ja, men du har inte kört bra. Nej, du kommer slå. Jag tror du kommer slå mig. Du har 72 och 14 sekunder. Du behöver 2 poäng till. Mm. Nej, vad hade jag? 75? 74. Du har 72 fortfarande. Nej, där fick du 74. Jag är lite osäker vad man får poäng. Åh, nej! Ja, tänkte väl det. Rating grand. Ja. Du vann med 4 poäng. Alltså, jag borde få ett ofantligt mycket mer poäng än dig. Jag vet inte vad det var som avgjorde. Ja. Men detta är ett riktigt bra spel, ja. Tycker jag. Jag gjorde åtminstone ett halvt varv utan att prova. Det är som du sa, om man inte... Alltså, om du tar någon som är född 90-talet och framåt, så tror jag inte de kan inse... Hur bra dessa spel är. Ja, det är roligt. Ja, och när man spelar det... Hade störningen bara varit lite bättre så... Ja, men jag tror om man kopplar den rätt så skulle det kunna vara så. Ja. Helt acceptabel grafik. Vad fan, 78, det är ju evighet. Ja, det var bra. Ja, det var... Jag skulle nästan vilja säga att det var dagens bästa.